Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Event Center, premiär den 15 september. LG Trim, motorrenoveringar. Det är dags igen snart. Ja, nu är vi igång. Hur har sommaren varit, våren och sommaren varit? Den har varit bra. Vi har haft bra tanke och bra idéer genom försäsongen och bra upplägg på det. Så det har varit jättebra. Mm, du har ju fått en viktigare och viktigare roll varje år här. Vad tänker du inför den här säsongen? Jag har egentligen inte några större förväntningar, utan vi har många som kan konkurrera på platsen. Och det är bara att visa att man förtjänar och att man vill spela. Och ni har ju återigen ett väldigt, väldigt ungt lag. Hur ser du på det? Nej, men det är väl där vi ska väl försöka bli ett stabilt lag. Alltså även fast vi är så unga, vara rutinerade i våra val och försöka hitta oss som spelare och som grupp. Fortsätta jobba därifrån. Första gången inne här på golvet här också. Det måste vara skönt att det snart är dags på allvar nu då. Ja, jätteskönt. Man vill bara börja kasta, men man får inte vara dum och skjuta sönder sig. Det blir lätt så. Men jättekul att börja på riktigt. Mm, och lite träningsmatcher här och det viskas som Skövde bland annat. Är det första riktiga testen? Ja, det blir det. Vi möter Kärra om 2 helger. Och sen är det Skövde, Anlis Cup och så Tyresös Cup. Så det blir mycket träningsmatcher och det är bra för oss tror jag, att få spela ännu mer innan seriestart. Om du tittar på serien då, du har ju spelat allsvensk handboll 2 år nu och vad tänker du om eran möjlighet? Vi är ju som sagt väldigt unga och jag tycker att vi har diskuterat lite om vart vi vill liksom satsa på, och det är väl att vi ska komma 6:a uppåt fast den var mer stabila och vinna matcherna vi ska vinna och ta allting annat bonus, alltså inte sikta för högt utan ändå ha ett rimligt mål och vara stabilare än förra säsongen. Du har ju en viktig roll på 9 meter där återigen, där är krutet torrt. Det vet du inte än kanske? Nej, ingen aning. Alltså att du har en rejält skott. Jaha, ja. Ja. Det är bara att fortsätta så förra säsongen. Lycka till. Tack så mycket. Ni klarade kvar förra året någonstans i mitten här. Hur har det sett ut nu under tidig vår och tidig sommar? Vi har haft jättehög träningsnärvaro och framförallt så har det varit väldigt... Alla har verkligen velat visa att man vill ta en bättre placering till den här säsongen. Så att det har varit väldigt högt tempo och bra träningsnärvaro och tryck på träningarna. Så att det har sett väldigt, väldigt bra ut. När jag tittar här och så är det många välkända ansikten, kanske inte så erfarna men många på rätt väg. Mm. Ja, vi och allihop var ju med förra säsongen så att de har ju fått 1 års erfarenhet och spelar ganska mycket. Så att, vi hoppas ju kunna skapa en bättre trygghet i år och ett stabilare spel. Och det ska kunna ge en högre placering med det lag vi har. Ja, hur ser du på truppen? Vart ska du sätta målsättningen här nu då? Nu är inte den, nu är inte det än att du sätter den kanske för spelarna, men om du tänker själv då? Vi satte faktiskt upp lite, börja med målsättningsarbete redan under april månad just för att veta varför vi ska träna och hur mycket vi behöver lägga ner oss för att ta den placering vi har tänkt oss. Och framförallt så är första målsättningen att vi ska ta en kvalplats. Det är väl dit vi har kommit i diskussionerna än så länge då, och det tycker vi väl att vi ska göra med det här laget vi har. Någon månad kvar också då, till första avkast här då. Vad kommer hända?
Ja, vi kör igång nu den här veckan då med både A- och U-trupp tillsammans. Sedan delar vi upp oss nästa vecka. A-laget åker på träningsläger nästan hela veckan. Sen så blir det lite träningsturneringar och vi kommer att göra lite roliga andra annorlunda träningar också för att skapa lite mer fart och få ha lite roligt tillsammans. Vad gör man då? Ja, dels så ska vi ut till brandstation och köra lite teambuilding där ute tillsammans med dem. Så att får vi se vad det är. Jag är inte med och planerar den, så det ska bli roligt även för mig att se vad det är för något. Vad tänker du ändå då här någon månad kvar? Vad är du vill slipa på? För nu har jag förstått, nu börjar det här med de speltekniska bitarna också. Ja, det vi har sagt till spelarna nu, vi leder gruppen här, det är ju att vi vill jobba med försvarsspelet. Vi vill spela väldigt snabb handboll med mycket kontringar, så att får vi till ett bra försvar och målvaktsspel så ska vi kunna bjuda på rolig handboll framöver med mycket fart. Så att kan vi sätta försvarsspelet redan under försäsongen här och få bra ordning på det från det vi hade bra förra året, så kommer det att bli en rolig handbollshöst förhoppningsvis. Mm. Och ni har ju några stomspelare kvar, Holsten här och Ida Holm bland annat och Kulje och ett år äldre. Mm. Ja, och vi fick ju ihop det tycker vi förra säsongen redan med lite, kanske lite ostabila i vissa matcher, men annars var det grunden väldigt bra hela tiden. Och nu när de har den erfarenheten och tryggare tillsammans kan man säga att de är också när de har fått spela ihop ett år, för det gjorde de inte säsongen innan. Och det tror vi kommer att skapa väldigt mycket för gruppen att känna och just ha den här stommen och tryggheten tillsammans. Det kommer att bli viktigt för oss i höst. Kul om ni kunde fylla hallen här. Ja, det var lite sämre publiksnitt förra året, så att vi hoppas väl att vi ska kunna bjuda på bra handboll så att vi lockar hit folk. Så de verkligen kommer och tittar. Och nu har vi bytt dag också på matcherna så att vi spelar lördagar istället. Det kanske betyder lite grann det också. Det är många hungriga tjejer här. Ja, och det finns många underifrån som jagar de äldre, så att det skapar en bra träningsgrund faktiskt för allihop. Att man måste ta i och prestera för att ha sin plats i A-truppen. Lycka till. Tackar. Det är väl din andra riktiga säsong i A-laget här? Ja, det blir det väl. Precis. Och det känns väl bättre än tidigare, tycker jag. Ja, vad känner du? Har du utvecklat något, eller? Ja, herregud. Bara i och med att jag fick sånt stort förtroende förra säsongen så fick jag chans att verkligen visa vad jag kunde och verkligen ta klivet. Så jag har blivit såklart tryggare i min egen position i att man själv fick komma in i det några säsonger tidigare. Så absolut. Det var kul att komma hit från Finland och skarpskytt här. Det är ju några år sedan här nu, men vad säger du de här åren då? Det har känts bra tycker jag. Första året är väl ett litet prövår om man säger så. Det blev mycket bänk, men jag fick ändå spela ganska mycket tycker jag. Och så förra året fick jag ännu mer speltid och det är alltid kul. Jag har fått en känsla av att du är på väg att bygga en större roll här i laget nu. Ja, precis. Och det är kul. Nu är jag ju en av de äldre och när jag kom hit så var jag ju en av de yngre. Så det är alltid, ja, det är kul. Vad är det för några egna styrkor som du tänker dig, skottet bland annat? Ja, det är väl mitt underarmsskott när man kommer i rätt läge och hoppskottet. Och så finns det ju alltid saker man kan förbättra, men det är väl de två främst. Så är det då? Du är linjespelare här. Ja, styrkan är väl styrkan kan man väl säga. Jag har väl en liten fördel i och med att jag tränar mycket styrketräning och jag orkar. Man får skryta sig om sig själv. Men det får jag väl säga min styrka. Vad ska man sätta för mål tycker du då inför vintern här i serien? Alltså, vårat mål är ju såklart, vi vill ju komma så långt det bara går. Men vi har ju bevisat också att sätter vi för höga krav, för höga mål, så då faller vi. Så försöka gå varenda match, ta match för match, inte för hög press. Men såklart över mittsträcket ska vi ju. Och ännu lite till, men allt får bli bonus tror jag för våra huvuden som inte kraschar. Lotta, vad säger du? Ja, jag håller med mig. Förra året när det blev snack om kval och
allt vad det nu var. Så det märktes på spelarna tycker jag, hela laget. Så det är nog bra att hålla en lägre målsättning. Det var bra drag på träningarna. Hur känns laget och moralen och allting? Det känns jättebra. Jag tycker vi har en väldigt tajt grupp, speciellt i år. Så det kommer nog bli jättebra det här. Nu är det ju första träningen nu den här försäsongen. Drog igång idag, men det känns väldigt bra. Ja, det verkar som att folk har skött sin försäsong och vi har haft sån himla lyx att få behålla i princip hela laget. Det har vi inte haft de senaste säsongerna, så nu kan vi verkligen bygga vidare på någonting som vi har påbörjat. Lycka till, tjej. Tack så mycket. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Event Center, premiär den 15 september. LG Trim, motorrenoveringar.